Mattson. Bottom drive and traction elevator. That's Borgmästargatan 10. Har varit någon Mattson förut? Va? Har varit någon Mattson? Nej, i och för sig inte. Var ska jag ta en film på? Jag åkte en gång förut. Det fanns en i Upplandsgatan. Ja, men då tar jag en snabb video på den här. Vi låter den stanna först. Enkel, liten hiss. Hoppas inte kommer någon gång. Tar du film på oss och kollar över gården då? Jo. Det är säkert saksamma. Ja, jag är väl inte säker. Nej, baklås. Den går i baklås. Ja. That's it.